Hallå och välkomna till en ny video på kanalen. Som ni ser, det här är min andra kanal som jag tänkte visa ett litet hur man lägger en vattenstämpel på, i och med att jag redan har det på min huvudkanal. Men vill bara påminna er om att jag laddade upp två videos idag. Den andra videon handlar om en stor nyhet, att jag har öppnat upp en helt ny kanal. Det är inte den här utan en annan som jag kommer länka till videon här, och uppe i höger hörnet kan ni spana in. Så får ni gärna gå in och kolla på den också. Men i alla fall, jag har fått frågan en gång om hur man lägger till sina vattenstämpel nere i hörnet på sin YouTube-kanal. Så vi kan gå in på min och kolla på en video på min andra kanal här. Vi kan gå in på söka på Jan-Polin. Så går in och kolla på en video bara. Vi kan ta vår senaste iPad här. I alla fall, som ni ser här nere så visas det. Välkomna till ett nytt avsnitt. Pausa. Som ni ser här så visas det en liten vattenstämpel där som blir liksom fadad automatisk. Min logga där som jag lagt till. Och det var, jag fick en fråga på hur man lägger till det. Men vad utgör den här? Jo, det är som ett skydd för din video. För om man försöker kopiera din video, då kommer den här att synas. Och då ser man att det är din video egentligen, att det är du som har vattenstämpel på den. Och lite så här kopieringsskyddaktigt. Dels om man trycker det så kan man prenumerera. Så det är väldigt, även lite reklam, och det stärker ditt varumärke då, om man ska säga din logga. Och gör den kanske mer att folk känner igen den, i och med att de har sett den på varje video. Så då går ni in på YouTube, ni måste logga in såklart på er kanal, och sen går ni, trycker ni där, min kanal helt enkelt. Sen går vi till videohanteraren. Så ser ni här att det finns en flik som heter kanal, det är dit vi vill in, och vi vill trycka här nere på den här undermenyn på varumärkesprofilering. Och det är viktigt att ni har liksom gjort en logga som ni vill ha som en vattenstämpel. Så ha liksom gärna er logga där som ni brukar. De vill gärna använda sådana PNG-filer, alltså där det inte har någon bakgrund, utan kanske bara ett märke som ni ser här. Men det spelar egentligen ingen roll. Det beror på hur störande ni vill att det ska vara, själva bilden. Så här har jag hittat min lilla logga som, tänk på att filen får max vara 1 MB stor. Så klickar man bara på sin fil där. Så ser ni att den står här nere. Och sen trycker man bara på spara. Så ser ni här, din uppladdade vattenstämpel. Så har vi fått den. Så är det bara att spara alltihopa. Så kommer vi få upp lite alternativ här. Hur man vill göra. Man kan välja när den här ska gå in på videon. Här liksom efter 5 sekunder så kommer den här visas. Man kan köra att den ska visas hela videoklippet. Eller endast i slutet av videoklippet. Det får man själv bestämma helt. Jag kör den på hela bara för att liksom ha den där konstant. Och sen ser ni här att man tar, jag väljer hela videoklippet. Då blir det ingen tid, utan då ser man den här blåa, utan det kommer vara. Så uppdaterar man. Sen är det klart. Då har ni alltså fått en vattenstämpel på era videos. Så ni liksom tänker på att det inte var för skrymmande kanske, om ni har viktiga delar nere i där den är. Så att, får ni tänka på liksom att den kanske inte är så bra att ha som liksom en som sticker ut för mycket, men det gör ni helt själva vad ni vill. Och jag hoppas ni hade hjälp med den här videon. Och så får ni gärna lämna en tumme upp om ni hade nytta av den. Prenumerera jättegärna till kanalen och gå in och spana min nya kanal också. Så hörs vi igen imorgon. Hej då!